Barngeni! Hej på dig! Idag ska vi lära oss att räkna till 20. Visst låter det kul? Vi börjar med att tillsammans räkna till 20. Är du beredd? Bra, då börjar vi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Bra jobbat! Nu har vi tillsammans räknat till 20. Vi ska nu öva lite mer genom att räkna hur många hundar vi ser på bilden. Låt oss börja! Här ser vi en hund. Nu kommer ytterligare en hund. Hur många hundar ser vi nu? 2 hundar. Bra jobbat! Här kommer en till hund. Nu kan vi se totalt 3 hundar. Nu kommer ännu en hund. Hur många hundar kan du nu se på bilden? 4 hundar. Bra! Här kommer en femte hund och nu kan vi se 5 hundar på bilden. En trött och gäspande hund kommer in i bilden och vi ser nu 6 hundar. Nu kommer en cool hund på en skateboard. Hur många hundar kan vi se nu? Rätt svar är 7 hundar. Bra jobbat! Nu ser vi även en sovande hund och vi kan nu totalt se 8 hundar på bilden. Här kommer en nionde hund. Och här kommer ytterligare en hund. Hur många hundar har vi nu totalt? 10 hundar. Mycket bra jobbat! Nu kommer en till hund och då har vi 11 hundar på bilden. Och här ser vi en 12:e hund hoppa in i bilden. Ytterligare en hund kommer in i bilden och vi kan nu räkna att vi har 13 hundar på bilden. Nu kan vi se att det kommer in många fler hundar. Kan du hjälpa mig att räkna hur många hundar vi kan se totalt? Rätt svar är 20 hundar. Låt oss även räkna hundarna tillsammans för att öva en gång till. En hund. 2 hundar. 3 hundar. 4 hundar. 5 hundar. 6 hundar. 7 hundar. 8 hundar. 9 hundar. 10 hundar. 11 hundar. 12 hundar. 13 hundar. 14 hundar. 15 hundar. 16 hundar. 17 hundar. 18 hundar. 19 hundar. 20 hundar. Mycket bra jobbat! Vi har idag övat på att räkna till 20 och jag måste erkänna att du har varit superduktig. Här får du en medalj från mig som ett tack för att du lärt dig räkna till 20. Det var allt för denna gång. Vi ses igen i nästa video.